Jo, den var väldigt jämn i början av matchen. Det stod ju bara 1-0 i början och vi hade spelat ganska mycket, men vi satt inte våra målchanser så mycket. Nej, de ställde mig inte så på prov så himla mycket. Det var bara 3 skott på mål och de var inte speciellt svåra att ta. Det känns alltid bra att hålla nollan, men 4 skott, det är inte så mycket, men det är ändå bra att hålla nollan. Jag tycker att försvaret jobbade riktigt bra idag. De få misstag de gjorde så tog vi upp det till slut och räddade matchen. Jag vill bara berömma hela vårt lag. Vi är en riktigt bra grupp och vi har riktigt bra kemi och är roligt på varandra.